Hei, hva heter du? Jeg heter Samuel Berger. Ok, hvor gammel er du? Jeg er 19 år. Ok, hvor lenge har du vært med i Barnevås? Sen i somras. Har du noen favoritter du spiller her i Gjengsens? Nei, jeg gillar alle. Jag kan inte bestämma för något speciellt. Vad har du skostorlek? 41-42. Hur långt är det på? Ja, det är väl ungefär det som heter. Jaha. Mitt upp på morse? 28. Bra. Just så tidigt. Ja, det var lite för tidigt. Ja. Jag försöker frukosta igen, gick jag bra med lite. Ja, tack för mig.